Hej, jag heter Henrik Jönsson och idag vill jag diskutera kontroversen mot den moderata riksdagsledamoten Hanif Bali som avstamp för en samtidsanalys jag kallar ett gycklarspel i tre akter. Som inledning är det intressant att jag känner mig nödgad att göra samtliga konfliktparter besvikna. Jag tänker inte ta ställning varken för eller emot en enskild person som Hanif Bali. Jag känner honom inte. Men många känner till honom, och åtskilliga provoceras. För analysens ändamål är det nog att konstatera att han är en representant för en ny, brokig flora av kontroversiella debattörer som genom skicklig kommunikation byggt upp sin egen plattform och berömmelse. Man kan säga att detta nya debattskrå i någon mån motsvarar den historiska hovnarren. Missuppfatta mig inte, detta är inget nedlåtande tillmäle utan en politiskt mycket relevant roll. Hovnarren bedrev satir mot etablissemanget, en spjuver som i skydd av ett löjets skimmer och med underhållande krumbukter kunde undkomma med att säga politiskt omöjliga saker utan att schavotteras. I alla fall för en tid. Det politiska etablissemanget avskydde i allmänhet narren, som ofta öppet drev med närvarande makthavare och inte skydde för att i sång och med jäckande metaforer exponera hyckleri och opportunism. De skaffade sig således många fiender, och inte sällan räckte det med ett slutligt mindre misstag för att adelsmännen i grupp, eller kungen själv, fick narren skickad till bödel. David M. Friedmans biografi Wild in America är ett utmärkt dokument över hur hovnarren Oscar Wilde mycket tidigt bemästrade att domptera medierna för att bygga upp sin egen berömmelse och sitt eget inflytande. Med bitande satir och avväpnande humor kunde han under många år navigera societetens allra finaste salonger och samtidigt djupt provocera de puritanska värderingar som omgärdade honom. Oscar Wildes frispråkighet skaffade honom många fiender, och ytterst avled han under eländiga former i sviterna av ett fängelsestraff han tilldömts för sexuella avvikelser. Den flamboyante före detta Breitbart-redaktören Milo Yiannopoulos självdefinierade som professionellt troll och byggde en enorm popularitet på att ständigt inta mycket provocerande och inte alltid helt sanningsenliga positioner. Milo var en skicklig retorisk manipulatör som begrep att konflikt är kapital. Han var känd för att häckla sina meningsmotståndare till den punkt när de helt tappade fattningen, eller som Milos fans kommer att kalla det, got triggered. Milo sparkades ut från mikrobloggen Twitter efter ett inflammerat bråk med en Ghostbusters-aktris. I don't know if it was a race thing or a lady thing, but I'm mad as hell. Och detroniserades slutgiltigt efter exakt samma sexuella anklagelse som Oscar Wilde. Hanif Bali är en av Sveriges mest populära riksdagspolitiker med över 80 000 följare på Twitter. Traditionella politiker har mellan raderna betraktat Bali som en lekstugans domptör, en koleriker och en råttfångare. Uppburna personer har tillfogat honom smutsiga tillmälen som alltifrån Onkel Tom till brunrotta. Hans stil, agenda och fanbase är för många äldre totalt obegriplig och oförsvarbar. Vad han däremot gör, vilket åtskilliga belackare misslyckas med, är att engagera väljarna. Nyligen orkestrerades en av Hanif delvis självförvållad skandal som påeldad av Dagens Nyheter slutligen lät Balis fiender kastrera honom. Han är inte längre verksam på Twitter, men tillåts sitta kvar i riksdagen i en mindre framskjuten roll. Man vill behålla väljarna, men göra sig av med narren. Många förfasas idag över samtalets påstådda brutalisering, medan maktinnehavare inom både politik och media som fågelholkar frågar sig varför de förlorar folkets förtroende. Man utmålar samtidigt de röster som avviker från den relativt samstämmiga politiska narrativen som fiender till demokratin själv, istället för att acceptera dem som en demokratiskt nödvändig tillgång för att fostra en frodigare och mer vildvuxen samhällsdebatt. I vad som framstår vara den rådande medieordningens slutakt anammar de etablerade medierna demokratiskt bekymmersamma metoder. Man äger inte längre den huvudsakliga samhällsberättelsen och griper nu
tillsammans med det politiska etablissemanget, lagen som redskap. Man vill, trots skarpt fallande tittarstöd, permanenta SVTs försörjning genom skattefinansiering. Man söker etablera en statsfinansierad mediekartell med syfte att motverka oönskade narrativ. Man vill ändra grundlagen så att endast godkända journalister får tillträde till viss information. Man vill handgripligen styra vilken information söktjänster som Google tillåts visa. Och det mesta sköts på abstrakta fiender som ryssar och nationalister. Krig är fred. Okunnighet är styrka. Notera hur Expressens chefredaktör Thomas Mattsson med inte helt subtil härskarteknik bemöter mig när jag ifrågasätter rimligheten i den politiska frisering av Google som han efterfrågar. Inte någon seriös debattör håller med. Här har vi uppdelningen. Jag blir passivt inkluderad i ett odefinierat, icke-seriöst kollektiv på grund av att jag ifrågasätter Mattssons linje. Sen flyttar han fokus från censur till frågan om upphovsrätt, vilket inte är frågan som jag lyfter. Ytterst så vänder han det hela till ett försvar för demokrati och belyser paternalistiskt hur detta även gäller mig själv. Google måste ju få förfoga över sina plattformar som du med dina. Ja du, tills någon refererar till något oönskat då och ni vill ha det osynliggjort, Mattsson. Partierna uppstod som breda och ofta toppstyrda organisationer vilka efter bästa förmåga sökte samla en stor mängd åsikter under en övergripande gemensam nämnare. Detta för att uppnå den skalekonomi som krävdes för att genom ledarsidor och senare radio och tv kunna bedriva envägskommunikation mot folket i syfte att vinna politiskt förtroende. Allianser mellan politik, fackförbund och mediehus upprättades för att dominera det offentliga samtalet. På Östermalm läste man Svenska Dagbladet. På Möllevången i Malmö läste man Arbetet. Detta var det analoga samhällets vertikala informationsmonopol och utgjorde i mycket vad vi idag skulle ha kallat en filterbubbla. 1998 infördes ett stärkt personvalsinslag i alla allmänna val. Väljarna fick då möjligheten att sätta ett kryss för den person på valsedeln som han eller hon önskade inval först av alla. Ungefär i samma veva breakar internet på bred front och ett par år senare kryssar sig de första bloggarna in i riksdagen. Annie Lööf, då Johansson och betydligt mer marknadsliberal, är en av dessa. 10 år senare twittrar sig den grundligt hånade Donald Trump in i Vita huset, trots en massiv medial konsensus om att detta är omöjligt. Hur förklarar man den här enorma framgången för Donald Trump? Det beror på att han har blivit en röst för miljontals människor som är förlorare. Den 7 maj 2017 vinner Emmanuel Macron det franska presidentvalet med hjälp av sin nätrörelse En Marche. Han blir Frankrikes yngsta president någonsin, vald utan parti och utan tidigare elektoral erfarenhet. De etablerade partierna till både höger och vänster står handfallna. Pressen klarar inte längre av att förutsäga vem som vinner folkets mandat, än mindre bestämmade, och antagligen så hänger de här två grejerna ihop. Internet-erans politiker står under ständig och sekundsnabb granskning. Det är länge sedan Torbjörn Fälldin kunde sitta och live-filosofera med en pipa i SVT och Palmes förvisso befriande men extremt slängiga retorik hade omöjligen kunnat fungera idag. Det är bara illvilliga rykten. Då ska man inte av någon slags feghet och rädsla sätta igång med stora utredningar. Som reaktion styrs politiker i allt högre grad av mediaträning och fokusgruppade talking points. It's called brainstorming. That sounds intimidating. Is it like a test? There are no wrong answers. You just be your pretty little selves. Där informationsstrategi och soundbites tillåts dominera. Man äger frågan genom att inte låta motparten etablera premissen. Men resultatet är ofta ett från alla håll oengagerande upprapande av söndertriangulerade satser, designade för riskminimering och med ambitionen att eventuellt kunna knipa åt sig några tiondels procentenheter från ett konkurrerande parti. Jag tror att alla som tittar på det här minns en lärare. Den där läraren som trodde på en när man själv tappade tron, som tog en över ett hinder som först var alldeles för högt. Och där är svaret på skolans gåta.
Denna kommunikationsstrategi är svag och mycket tyder på att den har nått vägs ände. När Donald Trump häver ur sig hisnande vulgariteter som grab him by the pussy och Hanif Bali kallar domarna för syltryggar, då tänker etablissemanget, nu är han rökt, medan folkdjupet underhålls och tolkar den opolerade språkdräkten som en trovärdighetsmarkör. Han vågar säga vad han tycker istället för att söva oss med fler triangulerade floskler. Närarnas, mediernas och politikernas reaktioner är alla aspekter av en enda genomgripande samhällsförändring. Teknisk utveckling. Det är innovationskraft och utveckling som driver vårt samhälle framåt. Som pensionerar utdaterade ekonomier, organisationer och maktordningar och ersätter dem med främmande nya och mer dynamiska varianter. Allt från kilskrift till tryckpress och från papperstidningar till livestreaming utgör steg på samma ostoppbara trappa, vilken ständigt lyfter vår civilisation till högre produktivitet, kunskap och kreativitet. I ljuset av detta framstår det som en demokratiskt oframkomlig väg att DN och politiska fiender med lägre väljarstöd gör gemensam sak i att söka neutralisera en populär gycklare som Bali. Ytterst i syfte att konservera rådande maktklimat. You can't win, Darth. If you strike me down, I shall become more powerful than you can possibly imagine. Oaktat var man står i sakfrågor, vilken ideologi man bär, vilka goda föresatser man än har, så framstår strategin att med medialt och politiskt våld och försöka trycka ner oönskade perspektiv och motståndare kontraproduktiv, gammaldags och faktiskt i det närmaste helt orealistisk. Det framstår istället angeläget att vi finner oss i att vi har ett brokigare och mindre homogent samhälle än vad svenskar traditionellt har varit vana vid. Yttrandefrihet innebär att acceptera att folk säger saker som man inte håller med om. Jag heter Henrik Jönsson och jag säger saker som en del inte håller med om. Håller du med mig? Sprid, dela och prenumerera på min YouTube-kanal och skriv jättegärna en rad, det är alltid lika roligt att höra av er som tittar. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.